Hej allihopa! Hallå! Hur är det? Är det bra? Idag är det onsdag. Onsdag den 3. Onsdag den 3 juni. Onsdag den 3 juni 2020. Tredje. Första. Andra. Tredje. Vecka 23. Vecka 23. Idag ska vi arbeta med boken. Sidor 54, 55. Det är verb, grammatik. Verb. Vad gör de? Vad gör de? Vad gör de? De åker båt. De åker båt. Vad gör de? De åker buss. De åker buss. Vad gör de? De åker bil. De åker bil. Vad gör de? Oj. De åker tåg. De åker tåg. Vad gör de? De promenerar. De promenerar. Vad gör hon? Hon cyklar. Hon cyklar. Vad gör hon? Hon byter buss. Hon byter buss. Vad gör de? Vad gör de? De flyger. De flyger. Vad gör han? Han kör bil. Han kör bil. Inte. De åker inte båt. De åker inte båt. De åker inte buss. De åker inte buss. De åker inte bil.
De åker inte bil. De åker inte tåg. De åker inte tåg. De promenerar inte. De promenerar inte. Hon cyklar inte. Hon cyklar inte. Hon byter inte buss. Hon byter inte buss. De flyger inte. De flyger inte. Han kör inte bil. Han kör inte bil.